Tjena allihopa! Då är jag tillbaka. Fan vad mörkt det är! Helvete, nu ska vi tända. Ja, nu blir det mycket bättre, bättre. Som ni märker så är det en kamera nu. Och det finns en förklaring för det. Jo, jag hittade ett program på datorn och tänkte att jag skulle testa det. Liksom bara så där. Ja, det verkar fungera. Jag vet inte om det kommer. Om du tittar på det här via YouTube så funkar programmet. Men jävla skit som dyker upp här på datorn. Virusgrejer. Alltså inte virus utan virusskyddgrejs mojs. Hur som helst, YouTube-kanalen POP2012TII har gått över 90 videos, tror jag. Och det börjar närma sig 100! Tänk vad roligt. Skaparen av den kanalen måste vara riktigt glad nu. Jag har inte så mycket mer att säga, tror jag. Jo. Ja, ni är väldigt fina allihop idag. Imorgon. Jag kanske bara ska stänga av här. Jag har inte så mycket mer att säga liksom. Så ja, jättetrevlig vlogg där. Jag vet inte om det ens räknas som en vlogg. Whatever. Ja, vi ses helt enkelt. Någon gång. Jag vet inte. Hej då!